du älskar mig. Se mitt hjärta översvämmas av kärlek för den levande guden. Min själ längtar efter din frid och kraft, Jesus. Jag ropar av glädje för att du älskar mig. Du bär min oro och helar min själ. Tack Jesus, tack Jesus. Välsignad är du som litar på Gud. Välsignad är du som bär alla dina sorger fram till honom. Där får du frid.